normally. Always switch your own mask first before helping others. This aircraft has 8 emergency exits, 2 in the aft, 4 over the wings, and 2 in the forward part of the cabin. In the event of an emergency, the escape path marking on the floor will show you the way to the exit. And fasten a buckle, then tighten the strap. Once outside the aircraft, inflate the jacket by pulling the red tabs. If necessary, use the mount button. A light on the jacket will activate automatically when the battery comes in contact with water.
Nej, det er sådan lidt. Det lyder da sindssygt. Det ligger på julemanden. Ude og lave noget bål og ham der arrangerer rollespil. Ja, han så han og så er der fodbold. Det er ikke Stockholm. Det er Stockholm in the States. Jeg så det selvfølgelig. Det er meget det. Jeg tager til præcis. Jo, han har været på ground. Det er ligesom at tage op og starte. Det er bare en mellemland. Ja. Stockholm in the States. Ja. Det er så godt være her. Det kommer jo hen sammen med. Ja, kan vi komme til Søndermarken? Der er ikke noget Stockholm før. Jeg har været i lufthavn. Jeg har aldrig været rundt. Jeg har været i lufthavn, ikke? Jeg har arbejdet i Stockholm. Arbejde her. Men har du ikke været i Stockholm? Nej, der ligger også kontor her. 10 minuter före tidtabell. Vi ber att du förblir sittandes med säkerhetsbältet fastspänt och håller mittgången samt nödutgångarna fria från allt handbagage. Detta tidsflygplanet har markerat och symbolen med säkerhetsbältet tar släng. Var försiktig när du öppnar bagagehyllan och se till att du får med dig alla dina personliga tillhörigheter. Rökning och användning av elektroniska cigaretter är inte tillåtet, men däremot kan du nu använda din elektroniska utrustning. På vägnar av hela besättningen så tackar vi för att ni valde att flyga med oss i Norwegian och vi hoppas att få se er ombord snart igen. Tack så mycket och ha en trevlig dag. Welcome to Stockholm, Arlanda, where we have landed 10 minutes ahead of schedule.